väggen. Ut i hörnet nu, Emelie. Ut i hörnet. Ställ till höger där. Så är det bågen. Vi tittar fram till handen här nere, man. Så börjar han glappa lite till tyger. Bra jobbat, Sara. Ja, då, kämpa på då, Sara. Nu ser du bakåt, Sara. Det sitter du jättefint, Linnea. Mycket, mycket fint med sitsen. Handlarna är bra för dig, Linnea. Armbågen är bra. Handen är helt stilla. Bra, Lisa. Men tummen upp också. Det stannar för ställningen. När du märker att du behöver ta ut yttre handen hela tiden, då blir han ett felställ där. Då sätter vi lite förbi. Och så bra, mamma.